Jag ska be att få tacka alla som har gett mig tips och uppslag om hur jag ska göra för att få slut på den här snuvan. Jag börjar verkligen bli ängslig. Jag har suttit nu i flera dagar och bara använt de här toalettrullarna. Och det bara tar slut alltihop. Jag vet inte hur många jävla toalettrullar som har gått åt nu på den här influensan. Alltså, det är nog för jäkligt. Snart har jag inga kvar. Jag får hålla på snyta mig ett. Och det vet det fasen. Det är som ingen som kan göra något. Jag pratar med läkare och de säger att det går inte att göra någonting. Du måste snyta det. Och herre min skapare. Det har ju gått åt hur många toalettrullar som helst. Jag har snart inte råd att köpa toalettpapper. Det är ju... Det är i ett får jag bara sitta och snyta mig. Från morgon till kväll. Och det är bara... Jag har snart inte råd att köpa någon mer toalettrullar. Det är ju något för jävligt här. Men frånsett det nu så får jag väl fortsätta att snyta mig. Men jag måste tacka er alla som har gett tips om hur jag ska få slut på det här snuveriet och hostan. Men som sagt, jag får försöka över helgen nu och se om det blir någon dämpning. Och om jag får tag i några toalettrullar på stan. För det är ju något för jävligt vad det har gått toalettpapper nu. Det är otroligt. Nåja, men jag ska ju inte hålla på nu och bekymra er med min influensa. Utan vi får ta alla de där tipsen och se om det möjligtvis går och få något stopp på det här. Men jag måste kämpa på med toalettpapper. Och då får vi väl se hur länge de räcker, de här papperna. Och de här toalettrullarna i stan. Det kanske tar slut i stan. Ja. Men det är nog förskräckligt vad det har gått toalettpappersrullar här. Ja, det är ju så otroligt. Jag trodde inte var sant, ja. Att det kunde vara så där. Nej, det trodde jag inte. Jag trodde inte det. Men det är jävla influensa. Det är någonting för jäkligt vad det har gått toalettrullar här. I ett får jag sitta. Det rinner bara. Bara rinner och toalettpapper går det åt så det står härliga till. Ja, jag får kämpa på. Men ja, som sagt va. Men ni har ändå visat att ni har förståelse för mig i det här eländet med snuvan. Så ha en trevlig